Okej, tvåan. Vi har kontakt 319 för 45. Vi genskjuter och tar en titt på vad det är för något. Ny kurs 320. Enfield 1-1, Magic Bra 317, 445 at 13,000 knots. Rapportera in när du har något på radarn. Jag har någonting på radarn. Är det jag? Nej, det här var 40 miles bort. Ska bara lägga mig på... Uppfattat, jag har också kontakt. Two ship. Jag har låst på den främre kontakten. Föreslår att du låser på den bakre kontakten om du har honom. Yes. Jag väljer 530 och kommer att öppna eld på ungefär 20. Jag ska försöka bara låsa här. Det är inte helt lätt. Kontakt F5-or. Eller ett slags sniff F5-or. Jag har dem på radarvarnan. Du ligger under mig, bara så att du vet nu. Ja. Jag går ut till vänster. Jag har fattat. Vi har 29 år bakom oss. Jag ser dem. Oklart hur långt bakom oss dock. Vi tar hand om F5-orna först. Så oroar vi oss över 29-orna sen. Det här som är så bra med Shooter Fox 1. Magic. Visuell kontakt F5. Roboten spårar. Tror jag i alla fall. Shooter har tappat radarkontakten med målet. Kan inte verifiera om målet nedkämpades. Varför hoppar den över till kanon nu då? Jag har tappat F5-orna både på radar och radarvarnaren. Jag har kontakt med en. Jag uppfattar att jag täcker din rygg medan du tar hand om den. Jag tappar honom också. Jag vet fortfarande inte hur man får fram de här jävla dogfight-lägena, om det är någonting som sker automatiskt eller... Enfield 1-1, Magic Pop-up Group, 015 för 6. 360 för 8 har jag. Jag avspanar området med radar. Jag tror att du har en ding klockan... Det är klockan 9 borde det vara. Enfield 1-1, Magic Bra 347, 480 at 12,000 knot. Kommer du ihåg vilken höjd de skulle ligga på? Nej, men jag tror att de har dykt. Magic Pop-up Group 075-470. Försök att inte slå i vattnet bara. Skit på huvuden. Tally F5-an lågt. Tally, jag går in för Fox 2. Han stiger kraftigt. Jag tror han försöker gå på mig. Yes, bekräftar F5 på min rygg. Han har gått Fox 2. Jag lyckades skaka av min första roboten. Motmedlen är inte samarbetsvilliga. Jag har blackout. Bekräfta att han fortfarande är bakom mig. Varför vill mina mot... Ah, där hade vi.
Kolla efter facklor så ser du honom. Han bryter av. Jag går mot anfall med Magics. Det här är ju löjligt. Jag ser ingenting. Det är en helt jävla tom himmel. Jag har den jäveln. Eller tydligen så ligger jag för nära nu med Magics. Fox 2. Jag har låsning på någonting. Splash! F5-man är nedskjuten. Du har lås... Du har... Vänta, jag har hittat den andra F5-man. Han ligger bakom mig. Nu ska vi se. Ja, jag hade honom. Där. Fox 2. Jag misstänker att det var du som facklade, va? Jag facklar. Jag har låst upp honom. Jag har en... Han har fortfarande sina bränsletankar ombord. Så han är mindre manöverduglig. Ja, jag tror min robot åkte någon helt annanstans. Åh, oh, där tappar vi låsningen. Jag går på honom, Fox 2. Det vill säga, inte avfyrning, utan jag beskriver anfallssätt här nu. Men för helv... Fox 2. Jag ser honom. Facklor, jag avvaktar anfall tills jag ser hur ditt anfall har gått. Har du visuellt på din robot? Ja, den har missat. Fox 2. Jag ligger bakom honom. Splash! Du fick honom. Vi flyger mot blå bas och ser vad vi kan hitta där. Nu var den the last. One radar. Gun. Samma här. Dogfighter att... Där, jag har den jäken. Han har inte sett mig. Är det Spike? Uppenbarligen. Där har vi dig. Han har inte sett mig. Eller så har han dåligt med bränsle. Eller dåligt med vapen. Kolla EFF-en så är det inte mig du skjuter på. Jag är på väg rakt mot dig. Jag var bokstavligen i häcken på honom och sköt med guns. Det var noll att det där var du. Tally day. Jag har merged med någonting. Jag uppfattar att jag går in och ser vad jag kan understödja med. Det kan i och för sig vara så att det var merge med killen jag precis sköt ner. Nej, jag ser UAV. Du merge med UAV. Ah. Oklart om det är vår eller deras. Ja, nu fick jag också merge, så... Ja, om jag merged med den så är det ju definitivt... Alltså UAV. Men vi har 2.29 kvar. En. Jag sköt ner den. Ja, jag har 2 stycken på varnan. Enfield Gwen 1. Magic pop-up group Gwen 1-0-4-20-4 at 1-1-0 för 24. Lågt. Vi skippar nog den där just nu, så går vi i kurs 1-1. 1-1-0 för 24, så får vi se vad vi hittar där. Enfield Gwen 1, Magic pop-up group, Gwen 08-423 at 1500 flanking. Shooter slår över radarn till 20 nautiska mil. Shooter, Tally, Fish, Fulcrum. Enfield, Gwen 1, Magic, merged.
Jag är merged med killen. Kan inte se honom på radarn dock, vilket kan ställa till med lite bekymmer. Jag går in för kanoner på den här också. Får vi se om han... Hittills kan han inte reagera som att han har sett mig, men han är också på väg in mot fientligt luftvärn, så det kan vara en fälla. Jag går in snabbt, skjuter ner honom och drar därifrån. Jag ser ingenting på radarn, han är helt död. Splash Fulcrum. Kontakt 086 för 19. Oklart vad det är. Slår tillbaka till 430. Shooter rapporterar ofördelaktigt bränsleläge. Jag har Lesser Tamp här precis till väster, eller vad de är. Ja, jag befinner mig också i närheten av Lesser Tamp. Väldigt lågt. Jag går mot friendly flygbas på Irans fastland och försöker landa och ladda om där. Ja, förhoppningsvis blir det enklare för mig.